Det är jag som är compute. Jag är just nu i katakomb i Helsingborg där jag spelar för dag. Mina danssteg på scen vet jag ingenting om. Jag vet inte vad som pågår riktigt när jag är där. Men jag älskar att dansa. Det är... Jag tar nya spelningar av tre anledningar. En anledning är om det är på en väldigt konstig plats. Jag älskar att spela på konstiga platser. Jag har spelat under en säng, på en båt, på en spårvagn, i en trädgård, ute i en hage och så vidare. Så vill man locka mig, kom en konstig plats. Jag tar det. Det andra är att det är kul att spela såklart. Men det tredje är att då får jag en ursäkt att dansa tills vakterna slänger ut mig. Det är allt jag vill. Jag gör ju i princip alltid minst en cover på varje kvällning. Brukar göra 90-tals indie. För jag tänker att jag vill göra något som är ganska långt från min egen musik, men som ändå är låtar som jag älskar och som jag tänker att man kan tillföra något nytt genom att göra dem på ett annat sätt. Innan 2023 har jag spelat live på kanske 7 år. Sen så var det någon som lockade fram mig med min lilla krypta. Så nu har jag gjort några spelningar i år och kan bli fler. Jag har börjat spela in lite nya låtar också, så får man se. Men 2023 hittills ett härligt år. Machinister. Vi har precis giggat här nu på Charles Dickens för, ja, blir det tredje gången. Helt fantastiskt. Jag heter John Lindqvist. Ja, Rickard heter jag. Tja, tja. Hej, hej. Giget var lite speciellt, jag som inte hade en gitarrist ikväll och det är sommarspecial och tycker vi att vi kan göra ett litet annorlunda gig. Istället för bara köra våra setlist rakt upp på det, så vi körde lite gamla låtar. Testar lite gammalt material som vi inte kör annars. Precis, så det är lite one-off-grej där då ikväll. För det gick jättebra. Ja. Alltid underbart. Jag tror det var tredje gången vi var där nu. Jättemycket fans, jättemycket folk. John Lee även med Cat Ripstone, så det blev dubbelgig för honom. Det är en underbar festival. Jag kan säga att alla svenskar som sitter där och tittar på Zero Magazine åkte iväg. Kan man rekommendera, ja. Det är riktigt trevligt. Ja, 4-5 dagar i alltså, familjefestival, ja. Kan man verkligen säga.
Vi hade jättekul och det gick jättebra. Vi är nöjda. Det som har hänt är att vi har släppt en ny singel som heter Stranger som känns väldigt bra, som funkar bra, nu med på listor och så vidare. Och den kommer vara en del av en EP. Planen är att släppa en EP nu, tror jag. Ja. Lite mörkare sound, lite mindre blipplopp, lite mer gitarrer och lite mer goth-hållet kanske. Gitarrer? Ja, men det tror jag nog. Nu blir man kinesa, men det blir lite annorlunda. Magazine, we love you, really do. Och alla som tittar på detta och läser Zero Magazine och ja, tack och bak, vi syns.